det har gjort. Jag tycker det är superhärdant. Ja, den är rätt ökig. Mycket, ännu mer trafik. Kanske nu hamnar vi ändå bakom på sista här inne, men det var ju här inne. Sånt upps. Är det en låg plan ni gör nu vid klippen eller? Nej, jag tittar på den. Ser du den? Jag har ingen klipp om den. Den kom inåt nu, man. Den kom inåt nu. Nu kommer den in. Där nere nu. Så fort man släpper den så är den väck alltså. Bland alla bra tåg. Nej, hur? Ganska hur?